det blir att spela Black Jack Long. Stå fan. Olika. Igen. Slå planen. Gick till en vanlig, till en vanlig blöck. Gäckstånd. Vanlig. Nice.
kostar mycket. Kostar mycket. Sen är det ledningsbord. Tjej. Tappat. Splittad hand och dubbelbräda. Stopp. Ja. Stopp. Thank you.
回家。有事了。哎，谁呀？Ja, fan. Undan skak. Skapet. Skapet. Åh, jävlar. Jag har dubblat. Ska jag dubblat här? Som jag tänkte. Ja. Stål. Skälan. Färdigt! Dagens grejer. Lätta uppgifter. Lätta uppgifter idag. Så. Och lite backup. Händer det då? Händer. Ja. Stopp.